Tjena mina vänner, i dagens video så tänkte jag prata om något som alla använder dagligen men inte riktigt vet vad det är värt. Jo, pengar. Alltså, om man går och frågar någon på gatan typ, vad är pengar värt? Så vet de inte riktigt. Så det tänkte jag prata om idag. Om man ska gå tillbaka vad pengar var förut så har det ju alltid pengar varit guld. Liksom. Du har alltid värderat sedlar i guld. Tills 1972 så tog de bort det. I dagens läge så fungerar bara pengar så här att det inte är värt någonting. Det är bara så här att varje lands ekonomi påverkar det andra landets ekonomi. Och det låter ju bara skitkonstigt att bankerna, federala bankerna som varje land är skyldig pengar och som ska styra ekonomin. Och vi får inte ens audita dem, vi får inte ens undersöka deras papper och kolla med deras skatterevision. Alltså sådana saker, vi får inte ens kolla deras papper. Och det är så här, varför får vi inte göra det om det är de som kontrollerar valutan och hur mycket den är värd och sådana saker med de stora bankerna och sånt och varje land. Allt går ju tillbaka till dollarn typ. Det är ju just nu är det typ dollarn som kontrollerar marknaden. Förr i tiden var det inte så, det var guldet. Alltså, du gick alltid tillbaka och värderade guld i någonting. Nu håller allt på att bli digitalt och de försöker ta bort sedlar och sånt mer och mer. Och även om de har sedlar så har varje land så här sedelpressar och så här konstiga grejer. Och så här bara kan pressa hur mycket sedlar de vill och vad är pengar värt egentligen? Det finns inte riktigt någonting som pengar är värt längre. Och det gör ju bara så att hela grejen blir helt korrupt och konstig. Så här. Som att det är några människor på toppen med massa pengar som du bara kan... Så här, fluxa marknaden bara upp och ner på olika sätt genom att lägga mer pengar av sina pengar där eller sluta ge pengar till dem som de sponsrade så ändras marknaden där och gör så att det landet går dåligt som de vill då så att de får mer av det eller bara vill hindra det folket. Alltså, man kan kontrollera hela världen och man kan kontrollera pengarna och just nu är det folk som kan göra det. Pengar är inte värt guld längre. Det är ju även om vi skulle gå... Om vi skulle gå tillbaka att guld var värt pengar så har Kina stackat upp typ allt guld ändå. Så det skulle typ inte funka nu heller riktigt. Men på något jag tror på byteshandel och sånt. Men det är en helt annan video. Jag tror bara att det skulle underlätta allt. Om man bara böt tjänster med alla varandra och inte brydde sig om pengar i stora hela bilden. För alltså går man in djupt och börjar läsa om så här federala banker och sånt i både USA och andra länder och sånt. Till slut så får du inte läsa mer om dem. För att det blir stopp. Så här. Du får inte läsa om deras skatt och hur de betalar och sånt. Det är så här, federala banken i USA står på ett eget land som är immun till USAs politik och sådana saker. Man bara, varför då? Varför får inte ens presidenten veta deras skattpapper så här, och sådana saker från stora banken som bidrar med pengarna till hela landet och allt möjligt. Det är så här, allt med banker och sånt där, det är skitshady grejer bara. Så det är riktigt skumma grejer. Pengar har bara tappat sitt värde. Man kan bara gå runt på gatan och fråga vem som helst. Och ingen har en jävla aning om vad pengar är värt. Alltså. Det är kanske typ så 10% av världen som vet det. Och då är jag typ optimist. Alltså. Det är fan inte många. Alltså. Så sånt vill jag bara sprida så mycket som möjligt. Och börja försöka få folk att vakna upp och fatta att allt så här är som i systemet nu. Det är bara någon jävla låtsasgrej. Alltså. Det är bara banker som bara vill tjäna mer pengar med räntor. Och lura er på pengar och lån. Och bara så massa. Bara, det är bara shady business alltihopa. Alltså. Det är bara att börja läsa på så fattar man det ganska snabbt. För det tar bara stopp när man börjar läsa efter ett tag. Till slut kommer du inte reda på mer saker. Alltså. Så är det bara. Det är secret information liksom. Du får inte reda på de sakerna om de bankerna. Det är hemligt liksom. Varför då? Banker borde vara helt transparenta. Man borde få se allt de gör. För det är de som kontrollerar varenda lands pengar och valutor. Och fluxar dit eftersom pengar inte ens är värt guld längre. Så borde vi med all rätt få kolla på deras papper. Det är helt orimligt att vi inte får göra det. Om man börjar läsa på vilka det är som kontrollerar bankerna egentligen så är det ganska uppenbart stora familjer. Det finns en del om man fattar det. Jag tänker inte nämna namn för det är säkert triggers i YouTube som gör så att man får mindre views typ. För att de vill inte att man ska få reda på sånt där. Så lite research får ni göra själva alltså. Eller så får ni ta mitt ord för det men jag tycker att alla människor ska läsa på. Ta reda på saker själv. Man ska ta aldrig ta
Man ska aldrig ta någons ord helt på något. Alltså. Man ska alltid dubbelkolla fakta. Och bara saker med att så här, pressa pengar som jag sa innan. Så här, vilka tror ni så här, vilka kontrollerar pengapressarna i varje land? Vilka människor vill jobba med sånt? Och vilka människor vill ha reda på det? Det är ju bara en massa shady people som orkar ta sig till en sån position och jobba med sådana saker. Normala människor orkar ju inte sitta och pilla med sådana saker. Det är inget man tycker är kul eller något. Man är ju bara en greedy jävla bastard som vill ha med pengar att göra om man sitter och pillar med sånt där. Och det är bara bankmän och bara dåliga grejer alltihopa. Så man måste sluta fucking lura hela världen på pengar och bara rädda världen istället. Det hade varit skitsimpelt om alla bara tänkte till lite och insåg att hela världen och varje land blir lurad på miljarder hela tiden av banker i räntor och sånt hela tiden. Men det är ingen politiker som vågar ställa sig upp och säga det. Och bara, alla har för stora egon för att erkänna att de inte vågar säga att de inte fattar banksystemen. Förutom typ Trump har typ sagt att varför får vi inte kolla på The Federal Reserves pump? Varför får vi inte kolla på The Federal Reserves papper om deras skatter och sånt, hur de gör med sina pengar eller vad de har sina pengar till och sånt. Han är den enda presidenten sedan typ så här 80-talet så här, som gjorde det. Den enda som har gjort det innan är typ så här Kennedy eller något. Så här, och han var typ skjuten. Och sen finns det en annan typ Andrew någonting från 1800-talet. Han lyckades ta ner den federala banken och göra det statligt. Men sen satt han i 8 år så mycket som han fick. Sen tog någon över igen och ändrade tillbaka det till federalbanken igen och förstörde allting. Trump vill göra samma sak. Jag är helt säker på det. Han säger öppet på sin Twitter. Det är folk som tvekar bara. Och jag säger inte att Trump är grym och att allt han gör är bra för världen, för det är absolut inte. Men jag säger att han försöker visa att banker är korrupt, för han vill tjäna massa pengar. Och han inser att bankerna försöker sno pengar från honom, så det skulle gynna honom och exposa banken. Ja, för att sammanfatta det jag vill säga idag så vill jag bara säga, tänk efter så här, vad är pengar värt nu? Börja läsa på, vad var det värt förut? Det har alltid varit värt guld och sådana saker. Och så här, börja läsa på om banker och federala banker och räntor och sådana saker som våra länder har till dem i lån och sådana saker. Allt är bara helt fucked. Alltså. Det är en konstig jävla grej. Bara. Research och researcha lite och bli lite smartare är mina tips. Och så kan vi fan ändra världen tillsammans. Alltså. Skitenkelt. Alltså. Allt är bara dåligt nu. Och alla bara blir lurade på pengar runt hela världen av bankmän. Så det är dags att tänka till lite. Men det var allt för den här videon. Om ni har gillat sånt här, likea och subscriba. Så hörs vi i nästa video. Peace out.